Hej YouTube. Leo speaking. Okej, okay. Ja, det var lite töntigt kanske. Nu är det så här att ja, ni kanske ser på mig att det är lite siss och där. Men det beror på att imorgon ska jag på mitt första möte i Uppsala. Och för alla er som inte vet, så det här är alltså inte ett möte för att göra någon av operationerna eller för att börja med testosteron. Utan det här är allra första mötet i en serie av möten innan man får diagnosen transsexuell, för då får man testosteron. Men i alla fall, och imorgon är då första mötet. Jag har absolut ingen aning vad som kommer hända, vad de kommer säga. Ja, kan väl säga så här. Jag är rädd, jag är nervös och jag är helt klart terrified. Alltså och ja, då vet jag inte om det beror på att liksom det här är nu kommer liksom hela allt det här börja, eller om det beror på någonting annat, att till exempel spänningar och sånt släpper, för att jag vet att nu kommer det här börja liksom. Och det var ändå för ett år sedan som jag liksom bestämde mig för att nu ska jag komma ut som det jag faktiskt är och liksom göra det här. Så jag tror att det kan vara en att spänningar släpper och att det blir känslomässigt, för att nu börjar det på allvar liksom. Och det har jag väntat på ett tag som sagt. Och det, vet du, det ska bli spännande. Men alltså, jag är så nervös så jag tror att gud. Ja, som ni ser, jag står under en lampa just nu, så, men i alla fall, och jag är så jäkla nervös, och jag vet att det syns i den här videon att jag är fruktansvärt nervös, och ja, ni får ta det för vad det är liksom, men det är både känt lite nervöst, läskigt. Alltså det är allt på samma gång. Det är som en, jag vet inte, jag har liksom, jag vet inte vad jag ska säga. Jag har nyss kommit hem ifrån gymmet liksom, och redan där kände jag att det var som att jag tog i för kung och fosterland och lite till, och sen ju närmare slutet av passet jag kom så kände jag att jag började bli mer liksom känslosam och mer kära. Jag vet inte hur jag ska förklara. Men jag kommer dokumentera mer imorgon, och jag är tacksam att jag har en av mina absolut äldsta vänner med mig. Okej, hon är ju inte äldst så, eller ja, hon är äldre än mig, men alltså hon är en av dem som har varit med mig ända sedan scratch. Och det är skönt att hon faktiskt frågade om hon skulle följa med, för att det känns betryggande att inte åka själv på det här första mötet. Men då säger vi så, hörni, för ni har det så bra, så kommer det en update imorgon. Hej då!